Thomas Massamba. Torbjörn Gerke säger att du har aldrig varit så här vältränad och i så här bra form. Ja, jag har haft en väldigt jobbig sommar kan man säga. Jag har varit i Bosnien och tränat. Och sen så var jag i USA över en månad och tränade, spelade Summer League och jobbade på camp och var på olika camp. Så sen landslaget också, ja, det är väl vad jag gjort under sommaren och det är det som har hjälpt mig. Vad blir din huvuduppgift i laget tycker du? Att vara en ledare, för vi saknar någon som kan ta huvudsvaret. Huvudansvaret för laget och jag måste bli en general. Martin Palmblad, en kompis till dig kanske. Han sägs ju ha testat bäst fysresultat på landslaget någonsin. Men det finns ett men på det här. Per Kjellman har också sagt att det kanske är faktiskt du, Thomas, som har gjort det bästa resultatet någonsin. Vad säger du om det? Ja, träning ger färdighet. Jag är väldigt liten när jag sportar så jag måste komplettera med något annat. Liksom. Och det är min fys. Ett fysmonster, Thomas. Ja.